Hej vänner! Klockan är faktiskt snart 12:30. Jag ska kolla ut. Det är alltså 12:30 på natten. This is Finland. Och vad ska jag göra till stan 12:30 på natten? Jo, det är så här att min hustru kommer hem från en resa och tåget var försenat. Så hon kommer först nu, 12:30. Det är otroligt. Det är ljust ut, det är precis som bara vara vilken dag som helst. Det är så här vänner att jag har varit ensam några dagar och fått vara jätteskönt och vilsamt. Och jag har klippt gräset, jag har dammsugit, jag har diskat, jag har dragit rishögar. Ja, det var en viloperiod i mitt liv. Det är så här vänner. Allt har sin tid. Jag fick klart veta att jag inte ska åka med på resan. Jag ska stanna hemma. Och jag förstod inte varför då när jag bestämde det. Men sen samma dag så fick jag uppleva välsignelser och välsignelser. Gud förde till mig människor i musikcafé. Jag hade stängt, jag hade fasterat och fixat lite. Folk kom. Och så har det fortsatt. Jag har fortsatt med piano mycket. Jag spelar, komponera, banda in. Har du inte sett mitt nyaste inlägg på YouTube så kan du se på Piano Worship Session 2. Jag lär på mig igår och fixa. Och just nu för det här. Den här videon gjordes, satt med bilen för att åka till stan, så fick jag spontan ingivelse att sjunga en sång på piano och banda in. Det finns på Instagram. Som en jord längtar efter vattenbäckar, så längtar min själ efter dig Gud. Alltså det är så, vem längtar du efter? Vad längtar du efter? Vad är din liksom? Vad är ditt liv och vad är det du suktar efter och drömmer om och har begär efter? Är det någonting som för dig vilse? Är det felaktiga saker som för dig vilse bort från Gud? Är det Gud själv och vad allt han har att erbjuda? Liv och kärlek, glädje, fri, tålamod, fri, beskydd, allt han kan ge. Är det Gud du söker? Som en jord längtar efter vatten, längtar din själ efter Gud. Och han säger så här Jesus i Johannes kapitel 7, vers 37. Om någon är törstig, så kom till mig och drick. Så kom till mig och drick om du är törstig. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger om den helige ande. Så alla ska få som tror på honom. Är du en kristen, du går i kyrkan, du tror på Gud, men du har inte upplevt den helige ande, du har inte upplevt andens dop, du har inte upplevt det här strömmar levande vatten, så kom till Jesus och be att få den helige andes gåva, att bli döpt i den helige ande. Och men det tänker som följer: tungotal, profetians ande, allt Gud vill ge dig. Om ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor, säger Jesus, hur mycket mer ska inte min himmelske far ge helig ande åt dem som ber honom. Så kom till Jesus, om du törstar så kom, och ditt innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Det helige ande, vi är tempel för den helige ande. Den helige ande bor i oss. Och han bubblar fram. Och han lever sitt liv i oss. Och vi ska vara glada för att ha livet inom oss. Nu är stan här och ska plocka upp min hustru. Och se om tåget kommer. Hon står och väntar kanske. Men tåget har inte kommit. Yes, då är jag inte för sen. Så kära vänner. Jag slutar här ett kort inlägg. Jag vill uppmuntra dig att jag tror på Jesus. Komma till honom och törstar och drick och bli fylld med helige ande och lev det liv Gud har tänkt för dig.
Vi landade på skumpiga vägar. So what? Ingen skillnad om det går... om det skumpigt eller går på räls. Bara det går framåt med Jesus. Här är vägarbetet på gång i Vasa. Här är... och här, nu ska jag försöka hitta rätt plats. Ja, men i alla fall så... var inte rädd för motgångar, var inte rädd för skumpiga vägar, var inte rädd för motstånd. Var frimodigt, gå med Jesus frimodigt, vad folk ens säger. Var inte en sån här lagom kristen, en ljum kristen som på något vis anpassar sig och är liksom, vad ska jag säga, ja, bli ljum och likgiltig. Utan var en brinnande kristen, var längtad efter Jesus. Och vad liksom, nu ska jag ta ursvänga här för att komma på rätt ställe. Jag får till ett nytt så en ny parkering här. Oj, alltså. Var ivriga att undfå de andliga nådegåvorna, säger Paulus i första Korintherbrevet kapitel 14. Var ivriga att undfå de andliga nådegåvorna. Profetias gåva, tungotale och så vidare. Det här är viktigt, redskap, verktyg. Så vi ska ha de kristna för att leva vårt liv. Så är det. Det heliga ande, ta emot honom. Låt det bubbla fram. Som en hjort längtar efter vatten, jag längtar efter dig. Som en hjort längtar efter vatten, jag längtar efter en rak väg. Längtar efter Jesus och mer av Jesus. Och så blir det. Den som ber han får. Den som söker han finner. Så är det. Är du desperat och undrar för Gud svarar inte. Han finns inte. Han, liksom, han hör inte dig. Så vet du att du kan bulta på. Gud säger att du är ivrig. Du vill verkligen ha Jesus. Så bulta på. Så ska dörren öppnas. Det är ett löfte. Så ska min Gud efter sin rikedom på ett härligt sätt i Kristus Jesus ge dig min vän allt du behöver. Filipperbrevet kapitel 4 vers 19. God bless. Ha det bra. Yes.